Varm. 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 Svart. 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 Mat. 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 Kniv. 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 Vita. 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 Simma. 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 Tidigt. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Rik. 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 Små. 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 Varm. Varm. Svart. Svart. Mat. Mat. Kniv. Kniv. Vita. Vita. Simma. Simma. Tidigt. Tidigt. Ha kvar. Ha kvar. Rik. Rik. Små. Små. Leende. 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 Hacka. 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 Kärlek. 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 Tumme. Tumme. Tumme.
Tumme. Kanske. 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 Skrivbord. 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 Jobb. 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 Svår. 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 Tala. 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 Flytta. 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 Leende. Leende. Hacka. Hacka. Kärlek. Kärlek. Tumme. Tumme. Kanske. Kanske. Skrivbord. Skrivbord. Jobb. Jobb. Svår. Svår. Tala. Tala. Flytta. Flytta. Skön. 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 Penna. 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 Tand. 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 Blå. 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 Ensam. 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 Sitta. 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 Aldrig. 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 Lätt. Lätt.
lätt, lätt, mycket, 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 mycket. Känna till, känna till, känna till, känna till. Skön, skön. Penna, penna. Tand, tand. Blå, blå. Ensam, ensam. Sitta, sitta. Aldrig, aldrig. Lätt, lätt. Mycket, mycket. Känna till, känna till. Göra, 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 göra. Mage, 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 mage. Yeah. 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 Kök. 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 Tå, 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 tå. Kropp, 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 kropp. Vilja, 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 vilja. Golv, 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 golv. Lektion, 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 lektion. Bröd, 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 bröd. Göra, göra. Mage, mage. Ge,
Ge. Kök. Kök. Tå. Tå. Kropp. Kropp. Vilja. Vilja. Golv. Golv. Lektion. Lektion. Bröd. Bröd. Studerande. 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 Öga. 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 Söt. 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 Dra. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Start. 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 Ganska. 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 Borsta. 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 Stol. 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 Dörr. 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 Studerande. Studerande. Öga. Öga. Söt. Söt. Dra. Dra. Lära sig. Lära sig. Start. Start. Ganska. Ganska. Borsta. Borsta. Stol. Stol. Dörr. Dörr.
Sätta. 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 Sluta. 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 Blåsigt. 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 Nacke. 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 Fotboll. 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 Blåsa. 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 Hitta. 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 Djur. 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 Lära. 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 Nu. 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 Sätta. Sätta. Sluta. Sluta. Blåsigt. Blåsigt. Nacke. Nacke. Fotboll. Fotboll. Blåsa. Blåsa. Hitta. Hitta. Djur. Djur. Lära. Lära. Nu. Nu. Sjuksköterska. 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 Flyga. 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 Snabbt. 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 Häftigt. Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Växa. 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 Fattig. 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 Döda. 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 Bra. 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 Mormor. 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 Öppna. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Flyga. Flyga. Snabbt. Snabbt. Häftigt. Häftigt. Växa. Växa. Fattig. Fattig. Döda. Döda. Bra. Bra. Mormor. Mormor. Öppna. Öppna. Tillbaka. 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 Falla. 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 Groda. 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 Gammal. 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 Efter. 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 Frukost. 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 Förlåt. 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 Röd. Röd.
Röd. Röd. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Arbete. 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 Tillbaka. Tillbaka. Falla. Falla. Groda. Groda. Gammal. Gammal. Efter. Efter. Frukost. Frukost. Förlåt. Förlåt. Röd. Röd. Koka upp. Koka upp. Arbete. Arbete. Skrika. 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 Ursäkt. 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 Bära. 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 Börja. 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 Tärningar. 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 Farbror. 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 Läkare. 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 Fot. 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 Räkna. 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 Axel. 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 Skrika. Skrika. Ursäkt. Ursäkt. Bära.
Bära. Börja. Börja. Tärningar. Tärningar. Farbror. Farbror. Läkare. Läkare. Fot. Fot. Räkna. Räkna. Axel. Axel. Moster. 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 Törstig. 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 Orm. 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 Stark. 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 Brun. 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 Rena. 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 Ut. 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 Delfin. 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 Vänta. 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 Arg. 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 Moster. Moster. Törstig. Törstig. Orm. Orm. Stark. Stark. Brun. Brun. Rena. Rena. Ut. Ut. Delfin. Delfin. Vänta. Vänta. Arg. Arg.
Häst. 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 Armbåge. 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 Hund. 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 Runda. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Svag. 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 Bröst. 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 Stor. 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 Se. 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 Häst. Häst. Armbåge. Armbåge. Hund. Hund. Kock. Kock. Runda. Runda. Ring upp. Ring upp. Svag. Svag. Bröst. Bröst. Stor. Stor. Se. Se. Strumpor. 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 Baka. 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 Lyssna. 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 Njut av. Njut av. Njut av.
Njut av. Passera. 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 Fläsk. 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 Ägg. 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 Hög. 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 Tvätta. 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 Bakåt. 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 Strumpor. Strumpor. Baka. Baka. Lyssna. Lyssna. Njut av. Njut av. Passera. Passera. Fläsk. Fläsk. Ägg. Ägg. Hög. Hög. Tvätta. Tvätta. Bakåt. Bakåt. Dansa. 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 Kort. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Billig. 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 Känna. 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 Anteckningsbok. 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 Vatten. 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 Lejon. Lejon.
Lejon. Lejon. Tandläkare. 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 Näsa. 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 Dansa. Dansa. Kort. Kort. Skaffa sig. Skaffa sig. Billig. Billig. Känna. Känna. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Vatten. Vatten. Lejon. Lejon. Tandläkare. Tandläkare. Näsa. Näsa. Myra. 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 Bära. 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 Björn. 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 Plocka. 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 Prova. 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 Måla. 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 Sova. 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 Kläder. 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 Sälja. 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 Innan. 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 Myra. Myra. Bära. Bära. Björn.
Björn. Plocka. Plocka. Prova. Prova. Måla. Måla. Sova. Sova. Kläder. Kläder. Sälja. Sälja. Innan. Innan. Läsa. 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 Ansikte. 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 Lång. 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 Mellan. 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 Besök. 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 Färg. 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 Familj. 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 Lim. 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 Socker. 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 Bok. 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 Läsa. Läsa. Ansikte. Ansikte. Lång. Lång. Mellan. Mellan. Besök. Besök. Färg. Färg. Familj. Familj. Lim. Lim. Socker. Socker. Bok. Bok.
Nötkött. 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 Frånvarande. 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 Tacka. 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 Potatis. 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 Skriva. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Salt. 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 Rör. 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 Skära. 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 Följ. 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 Nötkött. Nötkött. Frånvarande. Frånvarande. Tacka. Tacka. Potatis. Potatis. Skriva. Skriva. Kolla på. Kolla på. Salt. Salt. Rör. Rör. Skära. Skära. Följ. Följ. Hata. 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 Känsla. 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 Så. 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 Ung. Ung. Ung.
Ung. Förstå. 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 Dun. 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 Ha. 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 Gruta. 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 Torr. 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 Hård. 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 Hata. Hata. Känsla. Känsla. Så. Så. Ung. Ung. Förstå. Förstå. Dun. Dun. Ha. Ha. Gruta. Gruta. Torr. Torr. Hård. Hård. Hoppas. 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 Får. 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 Steka. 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 Kör. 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 Stå. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Jacka. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Köpa. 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 Ljuv. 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 Hoppas. Hoppas. Får. Får. Steka. Steka. Kör. Kör. Stå. Stå. Stanna kvar. Stanna kvar. Jacka. Jacka. Våt. Våt. Köpa. Köpa. Ljuv. Ljuv. Dö. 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 Snabb. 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 Behöver. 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 Kanin. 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 Volleyboll. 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 Gris. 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 Brorsan. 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 Tå. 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 Lärare. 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 Smutsig. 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 Dö. Dö. Snabb. Snabb. Behöver.
behöver kanin kanin volleyboll volleyboll gris gris brorsan brorsan tå tå lärare lärare smutsig smutsig kyckling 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 uppsättning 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 skjorta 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 igen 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 valp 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 gå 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 säga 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 baseball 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 väder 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 räv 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 kyckling kyckling uppsättning uppsättning skjorta skjorta igen igen valp valp gå gå säga säga baseball baseball väder väder räv räv
Kjol. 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 Mus. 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 Vegetabiliska. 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 Kall. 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 I. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Dryck. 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 Grön. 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 Ben. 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 Kjol. Kjol. Mus. Mus. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kall. Kall. I. I. Har på sig. Har på sig. Tycka om. Tycka om. Dryck. Dryck. Grön. Grön. Ben. Ben. Vän. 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 Get. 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 Tjock. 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 Polis. Polis. Polis.
polis runt ris vår hoppa långsam växla vem get tjock polis runt ris vår hoppa långsam växla ha sönder äta stänga betala fisk hjälp linjal Tallrik
Tallrik. Tallrik. Säker. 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 Bakom. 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 Ha sönder. Ha sönder. Äta. Äta. Stänga. Stänga. Betala. Betala. Fisk. Fisk. Hjälp. Hjälp. Linjal. Linjal. Tallrik. Tallrik. Säker. Säker. Bakom. Bakom. Elefant. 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 Höger. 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 Trevlig. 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 Godis. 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 Lila. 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 Suddgummi. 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 Anlända. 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 Öra. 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 Prata. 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 Anka. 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 Elefant. Elefant. Höger. Höger. Trevlig.
Trevlig. Godis. Godis. Lilla. Lilla. Suddgummi. Suddgummi. Anlända. Anlända. Öra. Öra. Prata. Prata. Anka. Anka. Gul. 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 Ringa. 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 Farfar. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fröken. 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 Bra. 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 Gråta. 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 Ledsen. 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 Springa. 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 Alltid. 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 Gul. Gul. Ringa. Ringa. Farfar. Farfar. Använda sig av. Använda sig av. Fröken. Fröken. Bra. Bra. Gråta. Gråta. Ledsen. Ledsen. Springa. Springa. Alltid. Alltid.
Värma. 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 Sväng. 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 Träffa. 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 Lycklig. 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 Fråga. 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 Tillsammans. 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 Post. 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 Sjunga. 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 Skratt. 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 Dotter. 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 Värma. Värma. Sväng. Sväng. Träffa. Träffa. Lycklig. Lycklig. Fråga. Fråga. Tillsammans. Tillsammans. Post. Post. Sjunga. Sjunga. Skratt. Skratt. Dotter. Dotter. Ner. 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 Punkt. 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 Sax. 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 Smörgås. Smörgås. Smörgås.
Smörgås. Fånga. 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 Caps. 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 Klassrum. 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 Hungrig. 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 Klocka. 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 Blomma. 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 Ner. Ner. Punkt. Punkt. Sax. Sax. Smörgås. Smörgås. Fånga. Fånga. Caps. Caps. Klassrum. Klassrum. Hungrig. Hungrig. Klocka. Klocka. Blomma. Blomma. Avsluta. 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 Sjuk. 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 Mor. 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 Promenad. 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 Molning. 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 Inbjudan. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. Tryck.
Tryck. Tryck. Väska. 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 Låna. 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 Avsluta. Avsluta. Sjuk. Sjuk. Mor. Mor. Promenad. Promenad. Molning. Molning. Inbjudan. Inbjudan. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. Tryck. Väska. Väska. Låna. Låna. Slips. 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 Cykel. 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 Go. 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 Fylla. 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 Kontrollera. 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 Dålig. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Dyr. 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 Beröm. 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 Peppar. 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 Slips. Slips. Cykel. Cykel. Gå.
Gå. Fylla. Fylla. Kontrollera. Kontrollera. Dålig. Dålig. Fram tills. Fram tills. Dyr. Dyr. Beröm. Beröm. Peppar. Peppar. Mjölk. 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 Knä. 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 Studie. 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 Skicka. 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 Resten. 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 Leva. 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 Sylt. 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 Middag. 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 Grå. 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 När. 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 Mjölk. Mjölk. Knä. Knä. Studie. Studie. Skicka. Skicka. Resten. Resten. Leva. Leva. Sylt. Sylt. Middag. Middag. Grå. Grå. När. När.
Närvarande. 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 Håll. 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 Stövlar. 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 Både. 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 Komma. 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 Låg. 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 På. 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 Av. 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 Gaffel. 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 Dröm. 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 Närvarande. Närvarande. Håll. Håll. Stövlar. Stövlar. Både. Både. Komma. Komma. Låg. Låg. På. På. Av. Av. Gaffel. Gaffel. Dröm. Dröm. Mun. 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 Oroa. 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 Sur. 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 Tror. Tror. Tror.
Tror. Spela. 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 Byxor. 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 Katt. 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 Arm. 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 Hatt. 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 Ful. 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 Mun. Mun. Oroa. Oroa. Sur. Sur. Tror. Tror. Spela. Spela. Byxor. Byxor. Katt. Katt. Arm. Arm. Hatt. Hatt. Ful. Ful.